distracted. Protect the bomb. Starting the clock. Op 4, last operator standing. You will be detected if you remain in this area. You have been spotted by hostiles. Fall back. I don't speak Amharic very well.
on ammo! Be advised, Op 4 has found a bomb. Op 4 has located a bomb. Ready for assault. Loading new magazine! Down to 10 seconds. 5 seconds left. Op 4 has located a bomb. Ready for hostile action. Enemy drone is moving into position for scan. Drone moving into scan. Starting timer. Your location has been compromised. C4 out! Op 4, last stop standing. How much did I get? Mission successful. Oh, I think an ace! Where the devil an ace? Nu tar vi rest ut mig! Åh, ni är slut mannen, ni är slut! And they tried to kick me. What's going on? In 10 seconds. 5 seconds before the surge. Your drone has found a bomb. You found a bomb. Make your way to its location and defuse it. Tango located. Basic. You have located a bomb.
ही बह रही है। Secure the bombs. Located by Op 4. Last operator standing. Eliminated. Mission successful. Later, you need to profit me later. In yani you're finished. No more of them there. I'm honoring them, yes, you're respecting them. Okej, så vad är för sa du då när det kom till att, vad heter det, när det kom till Ramadanti? Varför sa du, jag ska följa Saudi Arabien för deras förfäder var ashabta, om du inte följer ashabta? Varför sa du det där? Ja, lyssna. Så, marmar du följer dem, marmar du följer inte dem? Nej, jag följer, jag sa aldrig jag följer dem, jag respekterar och honorar dem. Mohammed Sallam sa att man ska följa deras leadership. Ha! Så de var aldrig profeter, visst? De var bara ledare. Ja! Exakt! Shahaden säger... Shahaden, de är dumma i huvudet. De säger fucking... Wahda wa Allah, Allah wa Allah. Jag säger inte att det är något som muslimer. De är kristna för mina ögon. Alla är glada. Walla, kameran ligger gala, walla. Antingen du är muslim. That's it. Ani, jag ställer för någon... Jag vet inte, det är många där, ja. Det här är min ace. Det här är min ace. Det här är min... Bram, det här är min andra ace idag! Låt oss köra bra, Carbonav. Changing mag! Nu de respekterar mig, det här är vad som händer när du får en 1v5 clutch ace.
de respekterer mig, flytta på dig. Nej, vänta, vad är det min... Nej. Den är knas. Bomb location compromised. Plan accordingly. 10 seconds to insertion. Run! Run, drone här då. Det är en till här.